Whiskyflaskan. Ja. Det är väldigt roligt att hosta i mikrofonen så spricker jag trumhinnorna på er. Passar ju också perfekt i dessa förbannade coronatider. Jajamän. Ja, jag vet inte vad ni tycker med. Jag måste säga att jag har jävligt kul här. Det här är väldigt roligt. Ja, eftersom vi är i en källare. Och källare brukar ju oftast associera med att man gör snuskiga saker. Lite dirty things. Lite saker som man gömmer i källare. Till exempel att runka kuk. Vi sitter här med jeansen nere och kuken ut och håriga ballar ute och sväller och runkar kuk. Så det betyder ju att vi måste förstås köra de värsta låtarna vi kan komma och tänka på. Riktig värsting hits. De snuskigaste och mest sexuella låtar som får min kuk att stå! Ja. Ska vi bara köra snuskvisor här? Ja. Väldigt snuskiga sånger. Och ja. Först ska vi, jag ska fråga boxen med skrodar. Kan ni säga KUK? Ja, det låter väldigt bra. Och måla burkarna till vänster där. Kan ni säga RUNKA? Säg RUNKA! FITTA! FITTA! Ja. Ja, det är väldigt trevligt. Kan man rap också. Så kan man runka kuken här. Men då skulle den här videon bli bannlyst från YouTube. Så ja, fan i helvete. Censuren ställer till så mycket skit, vet ni gott folk. Här, nu har jag två mikrofoner så kan jag säga KUKEN STÅR! Ja! Yeah. Hehehe! Jaha. Ja. Så, mikrofon testing. Kuken står, kuken står, kuken står! Ja! Yeah. Kuken står! Kuken står! Kuken står. Ja. Yeah. Nu står det en person där i dörren, det är visst min farfar som spacerar nu. Nu ska jag se när vi kör väldigt fina visor som nästa. Ja, ja, vad var det jag talade om innan? Ja, det är bara kuk och fitta och sånt, så det är allting jag talar om, gott folk. Men den riktiga frågan är, vad ska vi köra som nästa? Ja. Han säger vad jag låt mig tända, suga min kuk, låt mig runka. För jävla trevligt, ja. Fantastiskt vackert. ja, så med det som jag har babblat om innan då så ska vi köra som nästa en låt om kuksugning. För, ja. Nu tror jag det börjar bli dags för den fasen att vi börjar köra låtar om kuksugning. Det kommer mest efter runka kuk. Hey,
inte kunna det. Åh, jag borde inte. Det är där din frys går runga, du vet när du ligger med. Jag kan inte vara om det är så här jävla sent. Jag bara öppnar tur. Men det är så lätt att jag inte har det. Baby, vad du ser. Vill inte kunna stå och få. Jag får runga tur. Fjulfjädrad, ja, fjulfjädrad, fullfjädrad, ja, full som en kaja. Ja, det finns ju så många sånger om att runka kuk och suga kuk. Maria, vill du suga min kuk? Sen min exfru lämnar mig så har jag blivit väldigt kåt på sistone. Ja, som ni Kara kan antagligen lyssna på. Det blir bara man är runga kuken och ja, titta på porr. Mycket trevliga saker som man kan göra här i livet. Så, ja, är det orden sagt igen så, ja, titta, det börjar mörkna av, ja. Det är väl fortfarande kväll, så då kan jag säga, god kväll, era kuksugare! Och så ska vi köra som nästa då, numera låtar om att runka kuk och eventuellt så kan vi börja spela lite låtar om att äta fitta. Yeah! 1, 2, 3, room! Där inne samma sol och sol. På runga dessin kuk. Massor som runga kuken. För han får inga fitta hemma. Massor som runga kuken. Det är ett jävla dilemma. Han läser alla flaskor. För att få runt motiv. Han dricker ur alla flaskor. För att det är sin gamla kul i. Jag tror att Mats Olsson har ett medicinerande namn. Runga kuken. För att han kommer att känna sig. Läs lite bäst mitt namn. Nej. Läs lite runga kuken. Läs lite runga kuken. Läs lite runga kuken. Det är det, va? Ja, jag är kommit. Thank you. Ja, och nästa tänkte jag göra lite reklam här om Bailey. Baileys Irish Cream. Det är som Irish Coffee, men det har choklad smak.
Så då kan man ju tänka på kvinnliga negrer som du kan knulla i deras feta rövar. Ja, så är det ju, alltså det här är gott folk, man får inte säga neger nu för tiden, och det tycker jag är väldigt synd. Jag menar, om man tittar tillbaka på 80-talet så var det helt okej att säga neger, sen 90-talet också ganska okej att säga neger, sen kom 2000-talet, så sen så kom 2018 och plötsligt så, ja, blev det en massa nazifeminister som jag väljer att kalla dem för. De är helt för jävla korkade i huvudet och ja, de kan lika gärna suga min kuk, det är allting de duger till. Så, ja. Alltså, vi är förstås att min ex-charming inte tycker om termen nazifeminister. Men eftersom vi är källa nu så kan jag säga stå här på min källascen och säga nazifeminister! Sug min kuk. Är det jävla förbannade idioter! Men seriöst talat, ni vet inte vad fan ni talar om. Ni säger att ni vill ha jämlikhet, men ändå så vill ni trycka ner männen så snabbt det bara går och så kraftfullt det bara går. Så vill ni trycka ner alla karlar och kvinnan ska resa sig till toppen av kungatronen. Eller drottningtronen. Tronen, för att säga så. Jag är ganska full vid det här laget, så jag vet inte vad jag säger. Vilket också påverkar låttexterna, men det har ni redan listat ut. Om ni har följt min YouTube-kanal så har jag väldigt fina kvalitetsmaterial där ni kan få se när jag sjunger fel och när jag rabblar på och allt sånt. Så ja, mycket trevliga saker. Prenumerera på mig, era jävlar! Vad gör ni? Era förbannade kuksugare ute. Ni borde prenumerera på mig så får ni mer av sån här kvalitetsmaterial. Förstår ni inte det? Ja. Då kan ni sluta och titta på skit som PewDiePie och Nicole Arbour, ja, ex-flickvännen till en YouTuber som jag själv brukar titta på, Matthew Santoro, en kanadensisk YouTuber, så att säga, YouTuber, ja. Yeah. En, ja, hon är så kallad komiker, men ja, hon är en riktig hora, en riktig bitch, så att säga. Nu ska vi köra lite låtar här istället. Vi ska hålla det minimalt politiskt här. Men ja, på tal om politik. Ja, jag kanske måste säga några mer ord om politik. Personligen så föredrar jag att inte vara allt för politisk, för det blir alltid en massa demonstrationer och klagomål och allt sånt jadjada som vi har nog av i dessa tider, tycker jag. Men jag tycker ändå som så att folk är allt för känsliga nu för tiden. De har ingen humor med. De tappar humor. De stoppar humorn in i kuken. Men tackar vi, alltså, jag har vänner till mig som, nej, som har sagt en referens där. Yo, welcome! Jag har vänner till mig som är lite mera på min hjärnnivå, lite mera på min längd av hjärnnivå, om ni förstår vad jag menar. Men ja, jag tycker som det att folk är så jävligt känsliga för att göra något. Det är inte mer kul att de måste bli upprörda för allting man säger. Man kan inte säga ett ord så blir det en jävla demonstration och en nyhet på social media och allt sånt. På fucking Facebook och Twitter och ja, allt sånt. Ja, väldigt kul, men ja. Man kan göra så då att man letar upp en nazifeminist och så ger man henne en jävla höger! Ja! Men nog om det. De får suga min kuk och så kan vi spela lite rock and roll balle. Och så ja. Jag kan inte prata. Ja, det är ju för att jag är så full. Ja.
Och vi spelar in, ja det är väldigt bra, det är väldigt trevligt. Vi spelar in mycket sådana kvalitetsmaterial som, ja, ni kan titta på mig och så kan ni runka kuk. Alla bögar där ute, så ja, det var så sant, bögar, ja, vi kanske borde ta en gay-song. Vi borde ta en böglås för alla bögar där ute, jajamän. Ordningen så, ja, har jag ja, inte riktigt bögtrenden, men jag kan ju så supportera er på avstånd. Personligen så föredrar jag lesbiska kvinnor, eller bögkvinnor så att säga. Men det är ju därför att jag är straight och jag är en man och jag älskar kvinnor och deras patter. Ja, det får man ju inte heller säga, men det skiter väl jag i, era jävlar. Så nu ska jag säga som så att jag älskar kvinnor och deras stora patter. Och på tal om med kukrummen och slicka fitta så är det alltid roligt att göra lite tittifax, som det heter på amerikanska. Eller engelska om man så vill. Ja. Jag tycker att vi som nästa kan köra en låt om stora patter. En tribut till alla kvinnor där ute som älskar sina stora bröst. Jag vet inte om jag kommer att ha med det här i videon som ni ser på YouTube sen. Men ja, jag säger det ändå. Kanske jag har det med, ja, jag vet inte. Vi får se vad som går in i min skalle när jag sitter och klipper ihop den här skiten. Ja, men brudar med stora patter som jag kan köra min ofantlig stora kuk igenom. Eller ja, emellan där klivitchen. Jag kör min kuk där emellan klivitchen. Exakt. Mellan BH:n. Så får vi mycket roliga tiddifax. Jag kör kuken mellan dina stora bröst. Ja. Ja, nu ska vi prova något som heter Kyssa dina patter. Men igen, jag har inte skapat. Vi får se hur det här går. Jag ska inte göra texten så. Den tar jag mera fel i. Hej! Jag är ägare av hårding, jag är ägare av kakot. Om är det där du gör när jag är dörre så jag du kom bort. Lena goding, goding, jag vill inte krama dig. Men jag vill kyssa dina patter, det är det enda som jag vill göra med dig. Lera, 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 kakot. Hela goding, goding, jag vill inte krama dig. Jag vill kyssa dina patter, för det är det som jag vill göra med dig. Dina stora feta bröst, ja! Soler och jävlar, ja! Ja! Rock and roll, rock and ballet. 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 Yeah. Yeah. Jag vill inte krama dig. Jag kan knulla dig i röven också. Och så jag vill kyssa dina patter. Jag vill inte krama dig. Jag vill ha dig. Hej! Hej!
kyssa dina pattar. Sjung. Jag vill kyssa dina pattar. Jag vill kyssa dina pattar. Jag vill kyssa dina pattar. Jag vill göra kuken i alla dina stora feta lesbiska pattar. Det enda jag vill ha är dig. Det är det enda jag vill ha av dig. Du söta vackra lesbiska kvinna. Ja, jag vet inte varför jag fastnade på att hon skulle vara lesbisk, men ja. Eftersom jag är ganska full så ska jag, ja. Ja, hon får väl vara lesbisk. Jaha. Ja, har vi det roligt än? Jag tolkar tystnaden som ett ja. Ja, eller, ja, det finns ju ingen publik här, så ja. Jag får ju föreställa mig. Eller så kan ni där hemma, eller ni som glor på YouTube, lämna en fet så kallad dislike. Och se om jag bryr. Jag ska komma här och runka på din dislike istället. Det är vad jag ska göra. Ja! Ja! Det är så sant! Ska jag använda mig av två mikrofoner igen. Så, nu ser det ut som ett jävla politiskt möte. Ja, jag tycker att vi ska runka av alla kineser i Kina. Och så tycker jag att vi ska slicka fitta på alla muslimer där ute. Det verkar väldigt roligt. Ja! Ja, det tycker jag. Jag tycker att vi ska åka till Albanien. Och så ska vi knulla dem i röven så de blir helt julbenta. Ja, det blir mycket trevligt. Ja. Mycket trevligt. Ja, så nu eftersom jag tributerar Eddie Medusa, så ja, mellan allt sjungare så tycker jag det är någonting som jag glömt, och det är ju förstås att göra roliga ljud. Och liksom Errol Nordstedt, som man heter, ja, det borde ni väl veta vid det här laget, så tycker jag också om att göra roliga ljud. Och om ni har tittat på min YouTube-kanal igen så har ni listat ut att jag också tycker om att göra roliga ljud. Ja, det var måttligt roligt. Det är bara en rap. Sen kan man släppa en face! Ja. Men, ja. Galen som jag är. Så tycker jag också att det är roligt att göra ljud när man är ute bland folk. Då tycker jag också att det är speciellt roligt att göra slumpmässiga ljud. Till exempel som... Alltså... Corona. Eller så kan man ju också göra ljud som... Jag ska igen be och dra upp det här fenomenet som kallas jag har vänner till mig förresten. Som jag brukar jämföra mig med en get. Min exfru så brukar också jämföra mig med en get. Så jag antar att det är ganska likt, slående likt. A very valid point, så att säga igen på engelska. Vad fan var det jag stod och babblade om nu igen? Ja,
som en get. Det är roligt att göra getljud. Till exempel som... Eller så kan man göra som... Det kallar jag en get som stryps. En get som stryps, gott folk. Ja. Amen. Ska man göra så här? Ja. Då ser jag mig i bild igen. Mitt ofantligt bredvita leende. Ja. Som inte alls är fördärvat av allt för mycket Coca-Cola. Tobak. Brännvin och öl. Ätit min egen sperma. Ja, jag är fänner. Erik Zeman måste ju också ibland smaka på sin egen kuk. Eller egentligen sperma. Så då vet ni ju vad ni injicerar in i damerna. Det är viktigt att veta. Ja, med den orden framkallat så tycker jag vi ska köra en till låt. Men frågan är, vad fan ska vi spela? Ja, vad fan ska vi spela? Ja, vi kan väl spela någonting om stånd, om erektioner, som också är väldigt roligt att ha. Det kan hända slumpmässigt, man är ute bland folk och plötsligt så får man stånd. Ja, då finns det bara en lösning, man måste ju gå och runka kuk. Eller, ja, så kan man ju leta upp första bästa kvinna som kommer där i rulltrappan på väg mot Claes Olssons och så sticker man in kuken rakt i hennes käft. Och så hoppas man på, det bästa. Så med den orden sagt så tror jag vi ska köra en låt som heter Kuken Star! Ja! Hej! Kuken Star! Ja, Kuken Star! Ja, Kuken Star! Ja! Kuken står, ja då säger vi att kuken står. Ja, kuken står. Kuken står på alla negerbarnen i Oklahoma och på alla fällen är gröna. Kuken står, ja kuken står. Ja då säger vi att kuken står. Ja, kuken står. Kuken står på alla gamla gubbar i England och på alla fällen är gröna i landet. Kuken står. Ja, kuken står. Ja, då säger vi att kuken står. Ja, kuken står. Kuken står på alla gamla kungen till middag och så är mina näsor nästa medan. Kuken står! Ja, kuken står. Ja, då säger vi att kuken står. Ja, kuken står. Kuken står. Väldigt alla väldigt kuken står. Runket i fallet var det kuken står. Runket i fallet var det kuken står. Källa gärde, källa gärde, kuken står. Kuken, kuken står. Ja visst, kuken står. Thank you, thank you, thank you. Jag tackar ännu en gång era kuksugare för de ofantligt högljudda applåderna. Jajamän. Ja, nu ska jag byta tillbaka till den här mikrofonen. Ja, det var ju för jävligt. Nu har jag druckit upp Baileys. Men i alla fall så blev jag någorlunda onykter. Den sista droppen. Ja. Och nu så har vi bara whisken kvar. Ja, just ja. Jag slängde min öl där. Ja. Nu har vi bara Jameson kvar. Och det är mycket stilig man här på flaskan.
Det är ju såklart jag, mina vänner. För att vara lustig så tänkte jag att jag skulle klyffa till mitt senaste skolfoto på flaskan. Och så när mina vänner senare här kommer och kidnappar mig, och då ska vi ha regular baller runt stan. När de kommer och kidnappar mig så tänkte jag också skulle göra mig lite lustig över den här flaskan som jag har klyftat mitt ansikte på. Ja. Sen så tycker jag också att skratt, det är väldigt roligt. Man kan skratta på flera olika vis. Man kan skratta som ja, det har ni hört allt för många gånger nu. Men nu ska jag bjuda på något annat skratt. Man kan skratta som ja, vi har skrattet som går lite utför, och där ibland skrattet så får man också cancer inblandat, och det låter ungefär som dock inte att förväxla med tobakshostan. Så ja, jag hoppas ni hörde skillnaden på det. Med de orden sagt. Det börjar bli en så kallad one-liner av, ja, av mig här. Ja. Ja. Ja, vi tar väl en till då som nästa. Och till den här då så vill jag att ni ska runka kuk och ballarna blå. Jo, god dag, jag heter Frågan Pär, jag är från Västerling. Nu ska jag få berätta om nu när jag har kommit i uppdrag och göra en liten visa. En liten visa! I skogen där i Småland. Så jag berätta om vad jag vill göra här i livet, vad jag tycker är roligt. Ska jag beskriva vad jag tycker om att göra? Yes! Ego toro ka kek.
Sofia Loren, förträfflig kvinna. Jajamän. Jaha. Ja, vi får väl fortsätta på tågräcket då som vi har skrivit med det där. Fyllesvinshow. Så, ja, nu ska vi väl ta en låt om och slicka fitta. Jag tycker också det är trevligt. Ja, vi tar en låt om att slicka fitta.